Tja och välkomna till den här nya videon. Jag ska faktiskt börja lägga upp dagligen på den här kanalen. I alla fall till min födelsedag 9 januari. Så jag ska försöka lägga upp dagligen som sagt. Och i den här första videon som jag gör nu här. Är att jag ska ta lite sån här ingefärspulver. Ni kan läsa vad det exakt är. I alla fall pulver av ingefära. Och det här ska vara väldigt starkt då alltså. Och jag ska ta en sån här sked med ingefärspulver. Så nu tycker jag att vi sätter igång här. Ska byta kamera. Jag har två olika kameror. Den här kameran som ni ser med nu. Och sen har jag också en kamera här. Så jag ska bara byta kamera nu. Där har jag bytt kameran nu då. Så nu ska jag bara ta och lasta på sånt här pulver. Som jag har här då. Så nu kör vi. Vi kör så här mycket ingefärspulver. Och stoppa in i munnen. Så här mycket ingefärspulver kör vi idag då. Är ni beredda? Det är inte jag, men jag måste köra det nu då. Så jag fixar med kameran. Så att jag kan hålla kameran. Sådär, jättefint. Väldigt fint. Så byter vi över till det här. Okej, nu kör vi då. Alltså ser ni mina ögon, kolla här. Det bränns i min mun. Det är verkligen bränns sönder. Och nu har det kommit lite sådana här pulver på er. Ska bara torka av er. Men ja, det var allt för den här videon. Om ni tyckte om videon, lämna inte gärna då en like. Prenumerera på kanalen. Så syns du redan imorgon på kanalen. För vi ska som sagt försöka göra dagliga videor på den här kanalen. Så vi hörs imorgon. Hej då.